Kapitel 13. Far tumlade ut i lagerrummet. Snart var han tillbaka med tunnan i famnen. Han stönade av tyngden. Vi begav oss mot trapporna. Jag gick först och far kom vinglande efter. Ibland var han tvungen att stanna till och vila mot väggen. Skynda dig, sa jag. Skynda dig nu. Han krängde sig tillbaka i lodrätt läge och fortsatte. När jag kom upp i den stora hallen kontrollerade jag så att inga vakt konstaplar stod och lurade. Sen vinkade jag far till mig. Han gick på darriga ben upp för trappan. Ansiktet var rött. Heja! Viskade jag för att överrösta symaskinsrasslet från ateljén. Frisk tumör, far! Vi fortsatte upp för nästa trappa och så befann vi oss i den tjusiga vestibulen. Samtalet som fortfarande pågick inne på kontoret hördes genom dubbeldörrarna. Ja, ja, sa direktören. Om ni säger det så. Men det blir förstås lite pappersarbete först. Självklart, svarade den andra. Konstigt vore det väl annars. Där, viskade jag och pekade på en lucka i taket. Far nickade. Han böjde sig för att ställa ner tunnan men tappade greppet och tunnan landade med en knall på stengolvet. Vi frös till is. Männen på kontoret tystnade för ett hjärthamrande ögonblick. Sen fortsatte de sitt samtal. Far och jag såg lättat på varandra. Därpå sträckte sig far upp mot luckan, drog bort en spärr och öppnade. En nedfällbar vindstrappa vecklade ljudlöst ut sig. Den var ganska brant. Håll tummarna, sa far. Lyfte upp tunnan och påbörjade stigningen. Lät han för varje stolpigt steg han tog. Jag gick bakom och sköt på. Jag försökte inte tänka på hur platt jag skulle bli om han klev på follen till sin jättekjol och föll bakåt med tunnan över sig. Så befann vi oss på anstaltens vind. Ett grått ljus föll in från fönstren i vargavel. Jag sprang fram till en av dörrarna i långväggen och slog upp den. I samma ögonblick kastade sig snöyran över mig som en skur av vita getingar. Jag skrek till när jag insåg att framför mig inte fanns mer än ett par decimeter takplåt. Sen var det raka avgrunden ner i Nyckelbyforsen. En stege till höger om dörrposten ledde upp mot taknockens skorstenar och snett nedanför mig till vänster fanns direktörns balkong. Det är dags, far, sa jag. Far satt på en tvärbalk och flåsade. Vem hade kunnat ana att det benranglet skulle vara så tungt? Så han skakade på huvudet. Herregud. Han reste sig och omfamnade tunnan igen. När han kom ut i ovädret la jag en hand på locket. Håll i dig nu, Jack, sa jag. Vi ses där nere. Och så här ser det ut. När han kastade ut honom i tunnan. Och på 1, 2, 3 kastade far tunnan över kanten. Den föll som en bomb genom flingorna och när den nådde forsen krossades den omedelbart. Allt man såg var ett virvar av träflisor, snö, vattenmassor och rök. Sen kom ett lock studsande ur katastrofen och seglade bort på den skummande ytan. Jag tappade känslan i armar och ben. Jag vände mig till far som för att fråga om det här var ett skämt eller en dröm eller en makaber fantasi. Jag provade att skratta. Kanske far skulle stämma in i skrattet och vi kunde börja slå oss på knäna allihop. Men far var vit i ansiktet och skrattade inte. Det här var inget skämt. Vi hade just dödat Jack Järner. Långt bak i mitt huvud började det nu ringa som klockor. Ljudet växte och blev till ett öronbedövande larm. Far knekade och höll på att falla. Han grep tag i dörrkarmen i sista stund. Det här är illa, sa han. Det är mord. Martin, vi måste göra så av. Kom! Han grep mig i armen och drog. Jag slirade på den våta takplåten. Än en gång höll far på att falla och liksom tumlade in på vinden och vidare ner till direktörns vestibul. Far började bråka med vindstrappan för att få den att fälla ihop sig igen. Bakom dörrarna till kontoret hördes stolsskrap.
Jaha, vad pappren det, sa direktören. Då går vi och talar med vederbörande. Fint, sa den andra. Far, främtade. Far, de kommer. Far stönade till i det att han gav trappan en hård skjuts. Och som genom ett underverk vek den ihop sig och drogs upp genom hålet av de starka fjädrarna. Han stängde luckan. Sen rusade vi ut för nästa trappa och hörde samtidigt hur direktörens dubbeldörrar slogs upp. Vi fortsatte ner till den långa korridoren och störtade in i köket där Goliat just hade diskat färdigt. Hur gick det? Frågade han, inte utan en viss förväntan i rösten. Far vacklade ner på pallen. Han skakade på huvudet. Det gick mycket dåligt, sa han. Han brydde sig inte om att använda kvinnorösten längre, men det gjorde detsamma, för lösbrösten hade vid det här laget lossnat och satt i höjd med midjan. Goliat tycktes heller inte lägga någon vikt vid att far lät annorlunda. Han såg undrande mellan oss båda. Dåligt? Kom ni inte upp på vinden? Far sträckte sig efter flaskan med överstens som stod på sinkbänken. Det var bara några munnar kvar, vilka han hällde i sig ett svep. Själv stod jag darrande mitt på det rödvitrutiga golvet och undrade om jag skulle kräkas. Oväsendet i mitt huvud ville inte ge med sig. Vidriga bilder av brutna hundben och en krossad, grå, rufsig skalle flimrade för ögonen. Gode Gud, vad hade jag gjort? Skjutsingen, sa Goliat som började bli stressad av honom för några svar. Berätta nu, det var väl ingen som kom på er? Han är död, sa jag. Död? Tunnan gick sönder, det blev bara skräp av den. Den måste ha träffat en sten eller något. Goliat gapade av skräck. Han svalde flera gånger, sökte efter ord men fann inga. Far reste sig från pallen, började plocka ihop våra tillhörigheter. Vi måste få med oss allt, sa han. En enda liten kvarglömd sak kan leda dem till oss. Vi måste härifrån nu. Han stannade upp och nickade mot fönstret. Sakerna du bar ut, hämta dem, sa han. När jag inte lydde omedelbart rusade han fram och skakade mig. Hämta dem! Jag gick ut på gården. Jag gick liksom en häst för tömmar, utan vilja, utan att tänka. Sakerna på avlastningsbordet hade blivit begravda under ett vitt täcke. Jag vräkte ner dem med snö och allt i säcken, lyfte upp bordet och gick tillbaka. Precis när jag skulle stiga in i köket slogs den stora anstaltsporten upp. Några konstaplar kom utlöpande. De dirigerade varann åt höger och vänster, spred sig åt olika håll. De verkade leta efter något, eller någon. Plötsligt kändes mina muskler som ister när det började smälta i ett stekjärn. Jag skyndade mig in. Det är något som händer, sa jag. Det är konstaplar på gården, flera stycken. Jag vet inte vad de... Jag tystnade när jag insåg att både far och Goliat stod stela som isstoder och lyssnade mot korridoren som ledde till övervåningarna. Det de hörde var rop och ett våldsamt smällande i dörrar. Ljuden kom närmare. Nu kunde man ana att det som ropades ut var ett nummer. 1496. 1496, frustade jag. Det är Jacks nummer. Det är honom de letar efter. Vad ska vi göra? Far skakade på huvudet. Jag vet inte, sa han. Goliat började hyperventilera. Jävlar, det finns ingen chans att jag klarar mig undan det här. Det blir isoleringen. Jag kommer aldrig att få skala en potatis mer så länge jag lever. Med ett brak får dörren till köket upp och vi skrek till. En vaktkonstapel med svirvliga mustascher stang in huvudet. 1496, gastade han. 1496, nummer 1496, ge er ett känna. När han inte fick svar borrade han in sin stålgrå blick i oss. Vi söker en av fångarna, Järner. Har ni sett till honom? Vi skakade hastigt på huvudet alla tre. Goliat sa med mycket svajiga stämband. Exakt varför söker ni honom? Är det något som har hänt? Konstapeln gjorde en avvärjande gest med handen. Nej då, sa han, ingen alls. Men Järner ska friges och av någon anledning är han försvunnen. Friges? Gläfste jag. Varför då? Nu uppenbarade sig en annan man i dörrhålet.
En med ett ljust lockigt hår som låg som en hjälm kring hans vänliga ansikte. Det var mannen som hade suttit uppe på kontoret och pratat med direktören och som jag på något vis tyckte att jag kände igen. Konstapeln med mustascherna hastade vidare i korridoren, gapande och tjoande efter Jack. God dag åt folk, sa den ljuslockige mannen och steg in i köket. Jaha, och här lagar ni anstaltsmaten. Saltsill går utmärkt att variera, har jag hört. Den kan slukas antingen med nosen eller rumpan först. Vem är du? Pep Goliat. Jag är Evald Lilja, sa mannen och knäppte händerna över magen som en pastor. Evald Lilja? Under ett par sekunder snurrade hjulen i min hjärna både bakåt och framåt och med ett klick fäste kuggarna i varann. Detta var alltså fattiga advokaten som Jack hade skrivit till för flera månader sedan. Varför kommer du nu, sa jag. Jag menar, varför kommer du nu mitt i vårt viktiga köksarbete? Jag ska inte störa, sa Lilja. Jag har rätt ut lite oegentligheter med fängelsedirektören. Hunden det gäller har suttit fängslad på lösa grunder. Jag hoppas bara att de hittar honom. Tråkigt vore det väl annars. Han gav oss en älskvärd nick innan han lämnade köket. Från varenda sal och skrubb hördes nu konstaplarnas rop. Jag och far utbytte förtvivlade blickar. Denna ödesironi var av det allra svartaste slaget. Den bar svart klänning och svart hatt. Och den höll ett svart parasoll i sin svarta, lurviga hand. Den flaxade som en häxa på begravning. Den spelade orgel med hela handflatan. Den dansade på liktågens kistor med knäppkängor som var så svarta att kol, korpar och midnätter tillsammans inte kunde tävla med dem. I korridoren kom direktören med långa kliv. Hans pomada indränkta kalufs såg oordnad ut. Han var så rasande att det rök om honom. Naturligtvis var det en pinsam sak att just den fånge som Lilja hade kommit för att hämta inte stod och finna. Jack! Vrålade han när han passerade köket. Jack Jenner! Ylade någon. Goliat studsade till. Jag och far stirrade mållösa på varann. Ylandet hade kommit från lagerrummet. Vi störtade dit. För guds skull, ja, ylades det. Jag är här, jag kvävs. Och snälla någon, öppna tunnan. Far, flämtade jag medan tårarna började strömma ner för mina kinder. Far, din fyllgris, du tog fel tunna. Far knackade på två, tre olika tunnor tills han hittade en som lät annorlunda. Jack, är det du? Ropade jag. För i fan, ja, jag dör! Jag tog upp fickkniven och försökte bända loss locket. Lyckligtvis kom Goliat till hjälp med kökets största förskärare. Far stod jämte och höll sig igenom tunnorna. Han höll helt enkelt på att kollapsa. När locket for av stack Jack upp huvudet och drog efter andan så djupt att lätet påminner om en åsnas bölande. Jack, grinnade jag och slängde mig om hans hals. Du lever. Nätt och jämnt, svarade han. Och vad höll ni på med? Jag skakade på huvudet. Jag hinner inte förklara, alla letar efter dig. Jag grep om hans knot i axlar. Tårarna och snoret stängt om mig när jag sa. Lilja har kommit. Du ska friges, Jack. Friges? Han klättrade upp ur tunnan och gick ut i köket, lyssnade till ropen som skallade över hela Nyckelby. Ja, till och med fångarna hade nu engagerats i jakten och myllrade runt i gångarna och skrek. Men allra högst skrek direktör Fant när han löpte av och han med sitt blanka håll på svaj. Jack Jenner, var är du? Då slirade Jack ut i korridoren och sa, här? Och Goliat slog upp sina tassar och kött. Vem hade kunnat ana det?